Enligt hans profil så verkade han spännande och seriös och var intresserad av att resa. Och när jag såg att vi båda är födda i stjärnbockens tecken så tänkte jag att det här kan vara en själsfrände. Hon hade bra kropp så jag skickade iväg ett meddelande. Vi klickade verkligen direkt när vi började prata om vårt gemensamma intresse, mindfulness. Jag vet fortfarande inte riktigt vad mindfulness är. Och när det inte bara gick att hålla med längre så tog jag första bästa information på nätet. Han var väldigt påläst. Och efter ett tag kände han väl att han inte ville genera mig så han bytte ämne. Jag bytte ämne för att inte bli avslöjad och frågade om hennes jobb som lärare. Han visade stort intresse för mitt yrke som sjuksköterska. Det fick mig verkligen att känna mig speciell och utvald. Jag skrev till några andra tjejer under tiden för att maximera chanserna. Och jag gillade att han tog lång tid på sig att svara. Det visade att han funderade på och tog in det jag skrev. När det skedde som med de andra tjejerna så frågade jag om hon ville träffas. Han föreslog en promenad i en park som jag bara älskar. Men det var som att han hade läst mina tankar. Jag orkar inte ta mig någonstans och den parken ligger nära där jag bor. Promenad är ju billigare än middag. Promenad är ju så mycket spontanare än middag. Och när vi gick där i parken så frågade jag om han trodde på ödet. Och han sa ja. Så då visste jag att vi hade något stort på gång. Jag tror hon sa någonting om att parken var öde. Jag hörde inte riktigt så jag sa ja. Och efter det så hade vi inte så mycket att prata om. Vi kunde gå tysta med varandra. Men det var som att vi alltid hade känt varandra. Och när solen gick ner och stämningen var sådär magisk, då kysste han mig. Det var stelt och kallt och jag hoppades att en kyss snabbt skulle kunna leda till någonting mer. Jag kan inte gå in på några detaljer. Men jag kan säga så mycket som att våra själar förenades. Vi hade en underbar soluppgång ihop. Jag dunkade på henne och det var väl värt det, trots att jag var tvungen att ligga sked halva natten. Helt plötsligt har jag blivit väldigt intresserad av lägenheten för två. Jag träffar aldrig en tjej två gånger eftersom jag seriedejtar för att döva ångesten. Han har inte hört av sig på ett tag. Men det känns ju verkligen som att han vill ta det seriöst och liksom inte stressa fram någonting. Jag måste ändå ringa henne och be henne testa sig. För jag var i Amsterdam veckan innan. Det är han. Hej!